pengar. Alla vill bli något stort. Alla vill bli berömda, fast de inget gjort. Alla vill ha framgång, och ingen vill verka blyg. Ingen vill ju framstå som dum eller dryg. Och ingen vill gå på IV, och alla vill ha betyg. Alla vill få ett yrke, bli doktor, bli jurist. Ingen vill öppna boken, att läsa är så trist. Alla vill leva livet, ingen vill betala. Bara speciella, men ändå helt normala. Ingen vill skippa läsken, men alla vill vara smala. I'm